Ja, god morgon allihopa. Då har klockan slagit strax efter 10 här och jag ska hålla en liten dragning om hur man kan spela in sin presentation rätt i Apple-presentationen. Jag ska också visa lite hur man kan köra skärminspelning, alltså screencast med hjälp av en Chromebook. Men vi börjar med presentationer. Det var en funktion som kom för ett litet tag sedan här, att man inne i sin presentation kan välja att spela in sig själv medan man håller den. Väldigt användbart. På min skola där jag jobbar så är det ganska många ämnen som ibland vill att eleverna ska göra en presentation. Och så ska de spela in sig själva och sen ska den skickas in till läraren. Idag behöver det göras med ett tredjepartsprogram. Det kommer man inte behöva göra framöver om man bara känner till den här funktionen. Och det är väldigt, väldigt enkelt. Du har en presentation färdig som du vill spela in. Och det fungerar ungefär som en screencast. Och funktionen hittar man i högra hörnet. Så bakom mig här så står det Rec där uppe. Så i min färdiga presentation här som jag vill spela in och prata och sen kan skicka som en filmfil till någon. Så trycker jag helt enkelt bara på record. Jag väljer att spela in en video. Och innan jag kommer igång så finns det lite alternativ man kan välja. Som ni ser så hamnar bilden på mig själv via kameran här nere i högra hörnet. Den går att flytta, den går också att göra lite större. Det finns alternativ här vart den ska ligga någonstans. Men jag tycker det passar ganska bra där den ligger nu. Och då är jag ju redo att börja spela in. Man kan såklart också få upp sina stödanteckningar om man vill. Men eftersom den här presentationen handlar om mig själv så har jag ganska bra koll på vad jag ska säga. Så jag behöver inte dra. Då är det bara att trycka på den röda knappen för att börja spela in. Första gången kommer du börja trycka på tillåt. Och det brukar som vanligt komma en sån här liten nedräkning. Ja, jag ska hålla en presentation här om mig själv. Martin Björklund heter jag. Som ni ser på bilden så har jag jobbat på Svenska skolan Gran Canaria. Här ser ni lite av mitt livspussel. Och den som är duktig kan se att jag föddes en gång i tiden i Växjö 1983. Därefter har jag flyttat ganska mycket. Bodde några år i Bergen i Norge. En kort stund därefter till Kalmar. 1,5 år. Och sen ganska många år i Göteborg med diverse utflykter till Peking och Gran Canaria. Men har landat in i Söderköping nu. Och där är vi idag. Ett par månader till för jag ska tillbaka till Gran Canaria faktiskt i augusti. Och här ser man lite mer att jag till och med har bott ett halvår i Peking då. Ja. Och det här är min familj. Och så leker vi med tanken att jag var färdig där. Tryckte på stoppknappen. Då får jag ett alternativ här. Tror jag att jag är nöjd med den här inspelningen. Då ska jag trycka på spara på Drive. Om jag inte tror att jag är nöjd, då får jag spela in på nytt. Men när jag sparar på Drive så lägger den här sig i en mapp som heter Slides Recordings. Som en filmfil. Och den kan du då på det sättet som du vill distribuera där den ska. Skitsmidigt sätt att spela in sin presentation utan att behöva använda sig av ytterligare en app eller något liknande. Så det finns alltså inbyggt i Google-presentationen. Det var alltså det ena jag skulle visa idag. Det andra jag ska visa är hur du kan använda dig av screen recording som finns inbyggd i Chromebooken. Och då tar jag en liten annan sida här för att visa det. Det här är vår hemsida, Gig Swedens hemsida. Om vi leker med tanken att jag vill göra en liten skärminspelning och berätta om hur den funkar, vad som finns där och hur man går med i vår grupp. Så ska jag använda mig av det inbyggda verktyget i Chromebooken. Och det finns oftast här nere. Någonstans kan man hitta det. Om man inte hittar det här nere så får du trycka på menyknappen. Men jag har den här och den är färgad sådär. Och heter Screencast. Trycker jag på den så ser jag att jag får upp lite olika alternativ. Men jag vill göra en ny screencast här. Det finns lite olika komma igång videos här. Om man känner sig osäker så kan man titta på dem. De är väldigt enkla och visar kort vad det finns för funktioner. Men jag vill bara göra en snabb ny screencast här. Och då får jag välja vilket område jag vill ha. Klicka var som helst för att spela in hela skärmen. Men jag kan också fokusera på delar av området. Ungefär som när man bara tar ett screenshot. Då brukar man också välja, ska du visa hela eller ska du bara visa delar? Men nu vill jag ju spela in hela. Och återigen då, det är bara att trycka var som helst på skärmen. Och då kommer nedräkningen där i mitten. Ja, här har vi Gig Swedens hemsida. Detta är startsidan. Är det så att man skulle vilja navigera sig fram och gå med i vår chattgrupp så är det helt enkelt bara att trycka här uppe på gå med. Vill man veta lite mer om Gig Sweden så kan man trycka här. Vad är Champions för någonting?
Vill man klicka sig vidare till YouTube så går du bort hit. Så när man känner sig färdig med det, ja, vad gör man då? Då behöver man avbryta. Och det finns ett litet menysystem här nere. Det syns knappt. Men det är där jag behöver trycka när jag känner mig klar. Jag kan också använda mig av en penna under tiden. Ni ser att det finns en liten penna här om jag skulle vilja highlighta någonting. Att det är här uppe som du ska klicka. Så kan jag förtydliga det jag spelar in så att det kommer med i filmen. Men när jag är klar så trycker jag här nere på stoppknappen. Och så känner jag mig färdig. Och den här sparas också i din Drive. I en mapp som heter Screencast Recordings. Jag tänkte bara visa det. Nu har jag visat två olika och vad de lägger sig. Och då går jag till min Drive. Och då ska vi se om vi kan hitta de två. Ja, överst här. Slides Recordings. Screencast Recordings. Där lägger sig dessa skärminspelningar. Där har vi alltså visat hur man kan spela in direkt i presentationen. Eller med Screencast-appen som finns i din Chromebook. Det var allt för mig. Har ni några frågor så är det bara att komma fram och ställa dem. Så finns jag här. Tack snälla.